21-25 eller 21-26. Ungefär 65% av människokroppen består av vatten. Hur många kilogram vatten består du själv av? Och det här är en lite personlig fråga. Så låt säga att jag är 65 kilo då. Jag tror att jag är där. Hoppas att det är inte mer än så. Men jag önskar att jag är 65 i alla fall. Okej. 65% är vatten. Så är jag 65% av 65 kilogram är jag ju. Så ni får naturligtvis ett annat svar om ni är inte 65 kilogram. Men om jag ska använda metod 1 nu då, som jag har använt, så har vi hela är 65 kilogram. Och andelen, så har vi 65% som är 0,65. Så det här är andelen. Så att delen är lika med hela multiplicerat med andelen i decimal form. Så har vi 65 kilogram. Det är så här med 0,65. Så får vi 65 multiplicerat med 0,65. 42,25 kilo. Kilogram. Okej. Okay. Den andra är det metod 2. Så har jag hela, 100% hela alltså. Motsvarar 65 kilogram. Så har jag 1%. Det motsvarar, nej, inte procent. Varifrån kommer det? Kilogram ska det vara. Motsvarar 6,5, nej. Dividerar med 100, 0,65. Kilogram. Så har vi 65% är 0,65 kilogram multiplicerat med 65%. Så har vi 0,65 multiplicerat med 65 42. 0,25 kilogram. Det är samma.